När blev bön en handelsvara? Är min överskrift, undervisning som jag la ut 26 november 2022. Vi lever helt klart i ändens tid, den sista tiden. När jag var tonåring på 70-talet behövde man inte varna för någon kyrka i min hemstad. Det fanns 6 frikyrkor. Statskyrkan var inte mycket att räkna med då prästen rökte, svor och festade. Festa är ett missvisande uttryck för att dricka alkohol som inte har med fest att göra. Bilden av Svenska kyrkan var alltså inte särskilt positiv när jag växte upp. Med en sån kyrka kan man lika gärna gå till krogen. Tack och lov är inte alla präster såna. Idag kan man inte rekommendera en enda kyrka utan att ta reda på om den är biblisk och sund. Vi måste säga till nyfrälsta eller nykristna, det här är ingen normal tid. Det är en tid som Gud har förutsagt genom sina profeter och beskrivit som en svår tid med ett avfall från den sanna tron. När blev bön en handelsvara var min fråga. Sverigebönen har nämligen gjort bön till en handelsvara. Det tar hutlöst betalt för att lära församlingar att be, som man säger. Är det inte märkligt att allt som är osunt alltid handlar om pengar? Sverigebönen står för 7 bergenläran som är Kingdom Now, riket nu. Ett falskt gudsrike. Falskt eftersom den läran inte är biblisk utan lär att de ska utbreda Guds rike synligt genom positioner, makt och pengar innan Jesus kan komma tillbaka. Hela nationer ska kristnas i den här tiden, säger man. Var står det i Bibeln? För att komma undan det profetiska ordet i bibeltexterna påstår många av dem att allt redan är uppfyllt eller att det profetiska ordet inte är vår angelägenhet. 7 bergenläran kommer från nyapostoliska reformationen, eller NAR som det förkortas, som framförallt sprids från trosrörelsen, den hyperkarismatiska, inom parentes överandliga och oandliga rörelsen. Målet med den reformationen är ekumenik tillbaka till påven och romerska katolska kyrkan, RKK. År 2018 hade Sverigebönen böneledaren John Mulinde på besök i New Wine-kyrkan, Citykyrkan i Stockholm. Mulinde är NAR och tillhör också IHOP. En annan rörelse med övermåttan höga apostlar och profeter, fullt av mysticism och kontemplativ andlighet som det heter. Konferensen i Stockholm kallades ett reformatoriskt manifest. Undrar vilken reformation? I februari 2018 skrev Världen idag 24/7-bön på webben blir del av Sverigebönen. Jag har lyssnat en del på vad man lär ut på 24/7-bönen. Pete Greig lär ut kontemplativ bön i 24/7-bönekursen. Citat av Greig i bönekursen som nu sprids i våra församlingar. Talet står i bakgrunden och känslan i förgrunden. Guds kärlek, tystnad, upplevelse. Allt går ut på att uppleva Gud. På frågan vad han säger till skeptiker som menar att detta är österländsk meditation och New Age som förs in bland kristna, svarar Greig: detta tillhör oss kristna, det är bibliskt. I psalm 62:1 står det: endast på Gud väntar min själ i tystnad. Jag frågar då, vad har Greig för bibel? En New Age-parafras? Ja, såklart, The Message. Och jag vill säga, lyssna på varningar från de som har varit i New Age. Lyssna inte till pastorer som är totalt okunniga och inte bryr sig. Och länken finns i texten på hemsidan om The Message, en New Age-parafras. I Svenska folkbibeln läser vi psalm 62 och vers 2 som är samma vers som i engelska vers 1. Endast hos Gud söker min själ sin ro, från honom kommer min frälsning.
i King James Bibel. Min själ väntar i stillhet, alltså förtröstansfullt betyder ordet, på hjälp från Gud. Men här gör man tystnaden till en metod som inte Bibeln alls talar om. Citat av Pete Greig i 24-7-bönekursen. Vi har tre faser i den kontemplativa resan. Först meditation som kan vara hårt arbete att fokusera. Jag och Gud, ta en liten bit av Bibeln och använd som ett fönster som hjälper dig att fokusera på Guds närvaro. Andra steget är kontemplation. Jag blir mindre medveten om mig själv och mer medveten om Gud. Gud och jag. Kontemplation når sin fullhet när vi går in i nästa fas, gemenskap. Då är det bara Gud. Vi är så medvetna om honom att vi slutar tänka på oss själva. Du söker uppenbarelse och ett möte, inte utbildning och information, men du behöver inte meditera bara över Bibeln. Du kan fokusera på orkidén där. Det står alltså en orkidé på bordet i videon. För skapelsen uppenbarar skaparen. Var du än är kan du fokusera på något som blir din ingång till att söka Guds närvaro och godhet. Vi kan beakta en bild, han pekar på ikonen som finns med i videon. Överallt finns portaler som kan hjälpa oss att träda in i en medvetenhet om Guds närvaro. Jag vill säga här att portaler finns bara i New Age, okult andlighet, och talas bara om i okulta sammanhang. Det är inte kristet. Greig fortsätter. Andas djupt, för det är en del av att bli stilla. Ja, inom parentes säger jag, andningsteknik hör hemma i New Age. Det behövs ingen bibelvers för det, det är bara sunt förnuft, säger Greig. Kanske upprepa en enkel bibelfras eller be med tungor. Vi har franciskanernas bibelfras, min Gud och mitt allt. Det är att röra sig mot kontemplation genom meditation. Meditation övergår i kontemplation. Orden blir inte lika nödvändiga. Jag skriver det inom parentes. I österländsk okult religion kallas det ett Kristusmedvetande, ett högre medvetande eller awakening. Citat av en av ökenfäderna, den helige Antonius, fortsätter då Greig. Fullkomlig bön är att inte veta att du ber. Du är omedveten om dig själv. Och Greig gör en jämförelse med att alla gör en kontemplativ resa när man går på bio. Jag citerar. När du är inne i filmen och glömmer att det är fiction, det blir verkligt och du är utanför tiden. Det är en vacker och djup upplevelse att bli ett med en film på det viset. Då har du gått in i den sista kontemplativa fasen. Kontemplation flyttar oss till någonting utanför oss själva. Greig citerar sen Moder Teresa. I människors ögon är vi kanske socialarbetare, men egentligen är vi kontemplativa själar i världen. Vi rör vid Kristi kropp 24 timmar om dygnet. Här kan jag tillägga att Peter Greigs böcker kan du köpa på Livets Ords förlag. Där kan du förresten också köpa New Age-författarens Sarah Youngs bok och mycket annat. Jag råder dig naturligtvis inte att köpa dem. Jag undrar, kan vi bestämma och styra över Gud när han ska möta oss? Gör vi Jesus en tjänst när vi hjälper andra? Ska han vara tacksam till oss för våra goda gärningar? Inom citation, goda gärningar. Det här är gärningslära och självrättfärdighet, en falsk skepnad av fromhet. Greig säger, de betjänar Jesus i det fattiga och det döende. De möter Jesus i det fattiga. Var Moder Teresas budskap. Och vet du vad det betyder? Att Kristus är i alla. Då förnekar man Jesus som frälsaren, enda vägen till Gud och medlaren. Att Gud är i alla är panenteism.
Och moder Teresa var inte en person som spred Guds evangelium om nödvändigheten av omvändelse och tro på Jesus och det han har gjort för oss. Hon erkände själv att hon inte spred evangelium eller vittnade. Och Greig citerar sedan The Message igen från Matteus 6 och vers 6. Då kommer fokus att hamna på Gud istället för på dig själv och du kan börja ana hans gåvor. Bibeln säger i Matteus 6 och 6. Nej, när du ber, gå in i din kammare och stäng din dörr och be till din fader i det fördolda. Då ska din fader som ser i det fördolda belöna dig. Och här i texten undervisar Jesus om att vi inte ska låta bönen vara något vi skryter med öppet för att verka andliga inför människor. The Message är naturligtvis skriven för att uppmuntra till österländska metoder, österländsk andlighet och mysticism. Kontemplativ bön härstammar från katolska mystiker som Greig flitigt citerar. Greig kommer själv från Vineyard-rörelsen och har naturligtvis samma andlighet som New Wine och det vi såg i Toronto och Lakeland. Kontemplativ bön är kanske den farligaste metoden eftersom många tror att det är ofarligt när det i själva verket har att göra med tekniker hämtade i okult andlighet. Kontemplation är kontakt med det andliga utan medlaren Jesus. Det är en metod från buddhism och hinduism som används för att komma in i ett förändrat medvetandetillstånd. Du läste om exemplet eller hörde om exemplet här på bion. Kontemplation fungerar för alla, oavsett tro. Jag vill påminna om citatet jag alltid tagit upp på temadagar om ändens tid som Jan och jag hade för en del år sedan. New Age-författaren Marilyn Ferguson skrev 31% av alla som är involverade i New Age-andlighet kom in i det genom kristen mysticism och kontemplativ bön. Idag skulle jag tro att den siffran är betydligt högre. Tycker inte du som jag att det är ganska skrämmande? Gud har sagt, 5 Mosebok 12 från vers 29. När Herren din Gud har utrotat de hedna folk som du nu kommer till för att fördriva och du har drivit bort dem och bor i deras land, se då till att du inte lockas till att följa deras seder sedan det blivit röjda ur vägen för dig. Fråga inte efter deras gudar så att du säger, hur dyrkade dessa folk sina gudar? Jag vill göra på samma sätt. Så skall inte du göra när du tillber Herren din Gud. Ty allt som är avskyvärt för Herren och som han hatar, det har de gjort till sina gudars ära. Ja, till och med sina söner och döttrar bränner de upp i eld åt sina gudar. Allt vad jag befaller er ska ni vara noga med att följa. Du ska inte lägga något till det och inte ta något därifrån. Frågan gällde inte vilka gudar de tillbad, frågan gällde hur dyrkar de sina gudar, på vilket sätt, vilka metoder med andra ord. Dessa österländska tekniker gör att du byter ut den sanna gudstron till en falsk gudstro och en falsk Kristus, en New Age-Kristus som passar den oandliga människan. Greigs bönelektion avslutas med kontemplativ bön av en stor ikon som man fokuserar på. Lectio Divina ingår också i kursen, en metod som passar och enar all oren andlighet. Och jag citerar här Per-Arne Imsen som har skrivit om Lectio Divina. Lectio Divina är en klosterövning. En meditationsövning som inleds med bibelläsning. Och det känns ju bekant för dem som är vana vid bibelstudium. Men sedan sker det som annorlunda. Istället för att ta till sig textens egentliga budskap väljer man ut ett eller flera ord ur texten för att använda som ett slags mantra som man läser sakta om och om igen
tills det leder fram till det meditativa tillståndet. Bibeln används med andra ord som ett verktyg i en meditationsteknik där den lästa bibeltextens egentliga och verkliga budskap inte längre har någon funktion. I ett annat sammanhang säger Imsen: buddhister använder lexio divina för att lyssna till Buddhas ord. Bland muslimer sägs Koranen bli levande genom lexio divina. En naturalist vittnar om hur lexio divina hjälper henne att i sitt inre lyssna till moder jord. Metoden tycks passa och förena alla andligheter. Men vill Gud verkligen en blandning? Slut citat. Ja, svaret på frågan om Gud vill den blandningen är naturligtvis nej. Tvärtom har Gud förbjudit och varnat för sådant, och vi har redan läst det. Här påstår man att allt handlar om kärlek, inom citationstecken. Vad säger kristna som inte vill höra varningar för något alls idag? Vad har de hört från predikstolen? Jo, vi vill inte döma eller vara kritiska. Vi välsignar alla och vi ska älska varandra. Och det låter kanske fromt och fint, men är det bibliskt? Vi läser från Johannes 14 och vers 21. Den som har mina bud och håller fast vid dem, han är den som älskar mig. Det är Jesus som säger detta. Den som älskar mig ska bli älskad av min fader, och jag ska älska honom och uppenbara mig för honom. Och vers 24. Den som inte älskar mig håller inte fast vid mina ord. Det ord som ni hör är inte mitt utan kommer från fadern som har sänt mig. Att hålla Jesu bud är att älska Bibeln, Guds ord till oss. Att lyda är att läsa och be den helige ande om rätt insikt av kunskapen vi får och kraft att leva enligt Guds vilja. Att hålla Guds bud är att bevara sanningen och älska sanningen. Då måste man förkasta det som talar emot Bibeln och som Bibeln varnar oss för. Dessa kristna är aningslösa och totalt avväpnade, oförmögna att kunna avslöja falska lärare och falska läror. Vad sa de äldre i Knutby? Och det kom ju ungdomar till församlingen. Fanns det ingen som kände varningar från den helige ande? Och det är ingen som prövade utifrån Guds ord vad de nya stod för? Gode Gud, vakna! Bara för att det är många som följer eller ger tillväxt betyder inte att det är sunt eller sant. Och jag menar inte att anklaga någon av de ursprungliga medlemmarna i Philadelphia Knutby. Men det måste bli en lärdom för alla kristna till prövning och urskiljning. Målet med 24-7-bönen och Sverigebönen handlar inte om bön enligt Guds ord. Här är man med och sprider så kallade andliga övningar och tekniker från katolska mystiker och ökenfäder hämtat i österländsk religion som utmynnar i New Age-andlighet. Och tjäna pengar på att lära församlingar att be. Är det så illa ställt att församlingarna inte längre vet vad bön är? Behövs det metoder för att be? Var står det i Bibeln? Det står inte alls. Målet med den stora ekumeniken är att samla alla kristna. Sedan är det ganska lätt att packa ihop alla och allt med påbön och RKK, romerska katolska kyrkan. Världskyrkan, alltså den falska världskyrkan, är vilddjuret ur jorden, som vi läser om i Uppenbarelseboken 13, som har två horn som ett lamm. Det utger sig för att vara kristet, men talar som en drake. För Satan står bakom religionssynkretism. Vi ska inte ta del i vare sig bönetekniker eller andliga övningar. Allt som har österländsk religionsprägel ska vi vara rena och fria ifrån. Läs Jesaja kapitel 2, vers 6. Andlig krigföring brukar ingå i NAR.
trots att Bibeln allvarligt varnar för övermodet att ta auktoritet och driva bort andefurstar och Satan, som man säger. Läs Judas brev och läs andra Petrus brev kapitel 2. De kallar det att kartlägga territoriella andemakter. Vi har varken makt eller tillåtelse att ge oss in i sådant. Det är nog dags för dem som är med i 24-7-bönen och Sverigebönen att tänka sig för. Stiga av och följa Jesus, om de inte vill riskera att dras med till fel destination. Vakna över vart det leder. Äkta bön är gratis. Bön är ingen handelsvara. Bön är aldrig ämnat att tjäna pengar på. Bön är för alla som vänder sig till Herren i ödmjukhet. Vi behöver varken vara kända eller många. Det räcker med 2 eller 3, sa Jesus i Matteus 18:20. Bönen i ensamhet är lika viktig och värdefull. Att be i Jesu namn är att be i enlighet med Guds vilja. Många gånger får vi be, ske din vilja, för vi vet inte exakt vad Guds vilja är. Men vi vet att Gud alltid vet bäst och är suverän. Läs din bibel och be Guds ande om ledning och hjälp. Anden och ordet är allt vi behöver. Då blir Jesu namn förhärligat och upphöjt. Kolosserbrevet 4:2. Var uthålliga i bönen, vaka och be under tacksägelse. Jag har skrivit en del om kontemplativ bön tidigare i Olins funderingar. Och jag vill citera här från det jag skrev 24 november 2010 och punkt 4. Det är alltså ganska många år sedan, 12 år sedan. Överskriften är druckeriter eller drakerites. För att pröva något är det viktigt att se vad det har sina rötter. Drakerites på engelska är ett uttryck för att beskriva lärjungarna till företagsguren och mystikern Peter Drucker. Han levde 1909 till 2005. Han är den gemensamma nämnaren bakom bland annat Rick Warren, Bill Hybels, Bob Buford i Leadership Network och Emerging Church-pastorernas postmodernism. 2 kännetecken som är viktiga. Det är G12 eller säljkyrkostrukturen, en företagsmodell, och mysticismen, kontemplation. Rick Warren blev känd för sin bok Purpose Driven Life, eller Leva med mål och mening. Och Rick Warren är numera en av New Agernas egen gurus, The Spiritual Lights. De andliga ljusen betyder det, en seriös New Age-sida på internet. Ljuset här är antikrists, nyandlighetens Kristus eller Satans, alltså Lucifers ljus. Rick Warrens popularitet i New Age-sammanhang, lika väl som i världspolitiken i New World Order, har naturligtvis orsaker. En påminnelse. Warrens peaceplan är samma som FNs fredsplan eller FNs plan för världsfred. Warren är engagerad i Tony Blairs Faith Foundation. Det finns länkar här på nätet. Och Constance Camby är en kristen advokat som var den som första som avslöjade New Age agenda. Tony Blairs Foundation arbetar för att ena alla religioner, interfaith, genom socialt engagemang. Blair är numera katolik och det är väl inte svårt att räkna ut i vilken riktning han vill leda. Ja, just det. Megapastorerna är öppna för katolsk ortodoxi och katolsk mysticism. För att möta människors behov, som man säger. Pete Scazzero, jag är osäker på uttalet här, men han är en av talarna på konferens hos Rick Warren. Som främjar kontemplation, han beskrivs som en blandning av protestant och romersk katolsk mystiker. Det vill säga att man ompaketerar katolsk mysticism för att passa in i kyrkorna eller företagskyrkorna.
I Mars Hill Bible Church med Emergence Church-pastor och Bell lär man ut kontemplation och andliga övningar av Ignatius av Loyola, som brukar kallas ärkefiende till reformationen, alltså ärkefiende till Luthers reformation. Dessa övningar är inte bibliska och de öppnar istället för den okulta andligheten. De, precis som alla mystika övningar, kan utövas av vem som helst utan tro på medlaren mellan Gud och människa, Jesus Kristus. Här har vi antikrists ande. Och här kan jag tillägga att Robel är ju inte pastor sedan en hel del år. Han är snarare ute i New Age idag. Om kontemplativ mysticism. Chris Roseborough säger 12 januari 2010 om kontemplativ mysticism, citat: "Det är postmodern pentekostalism. Genom att återuppfinna munkarnas medeltida övningar kan vi uppleva Gud och slippa belastningen med tungotalet." Det låter som ett ganska märkligt uttalande, men konsekvensen av mystika övningar utanför Jesus leder förstås till att den helige andes nådgåvor tystnar och tystas. Steve Mews var tidigare okultist och skriver att han mådde illa när han läste Emerging Church-ledaren Dan Kimballs bok The Emerging Church. Jag citerar Steve Mews: "För mer än 30 år sedan som okultist var jag djupt involverad i mysticism och praktiserandet av kontemplativ bön. Jag lärde mig dessa meditationstekniker genom att studera katolsk mysticism, som sa då och även lär nu att man behöver inte tro på Jesus Kristus för att komma in i den kontemplativa erfarenheten, men att alla vägar tar oss till samma destination. Jag gick ändå djupare genom att bli en lärjunge i transcendental meditation, TM, som var identisk med den katolska kontemplativa bönetekniken som jag redan hade lärt mig. Det som jag gjorde sällskap med på den här resan av mysticism gjorde erfarenheter till en mycket djupare andlig sfär som ledde många in i gemenskap med onda andar istället för Gud. Dessa samma tekniker uppmuntras av dagens nya mystiker och speciellt New Age-förespråkare. Sådana förespråkare känner sig styrkta av att se kristna gå in i sådana bönetekniker." Om Kimball och andra Emerging Church-ledare främjar utövandet av kontemplation, alltså djupmeditation, mantrabön, andningsbön och tysta böner, och andra slags bönetekniker av vilket slag det än är, leder det troende in i österländsk meditativa böneerfarenheter. Detta är inget annat än hinduistiska bönetekniker som introducerades genom de romersk-katolska prästerna Thomas Keating och Basil Pennington som resultat av deras egna mystika böneerfarenheter. Slut citat. Tro inte för en sekund att det är tillfälligheter som gör utvecklingen i svensk kristenhet. Det finns ett tydligt mönster som går att följa med många förgreningar, och det går att finna roten till alltihop. Satans gamla lögn. Att livets träd som står för Jesus Kristus och hans ord inte är tillräckligt. För att ena alla religioner till en världsreligion krävs ett nytt tänkesätt. Paradigmskifte, som man säger. Och det är här i kvarren och gänget är framgångsrika redskap. De har kanske själva blivit förförda och tror att de gör något gott, men det gör dem inte mindre farliga. Sakta men säkert omdefinieras och omtolkas bibelordet och därmed också församlingarnas agerande och synsätt i olika frågor. Det leder till fiendskap mot Gud och att man gör sig en annan Gud, en guldkalv.
Gud möter oss genom Jesus av nåd, genom tro och det utan någon böneteknik. Jag läser här Roger Oaklands kommentar om den framväxande kyrkan, alltså Emergent Church, eller Emergent Church som det också kallas. Vare sig man kallar denna trend en kyrka eller konversation är inte poängen. Det som är viktigt är om trenden är baserad på sund kristen lära eller inte. Som vi har diskuterat i tidigare kommentarer är inte tro i Bibeln grunden för denna nya reformation. Tro i Bibeln förespråkas inte, den är under attack. Tro om intet görs. Den framväxande kyrkans väg eller framväxande konversationen eller vilket namn som helst som används för att beskriva denna så kallade nya reformation är i mina ögon en bred väg som många reser på och är på väg åt fel håll. Slutcitat. Nästa punkt har överskrift här i funderingen det nya tänket. Det nya tänket leder till det som jag skulle vilja kalla Brian McLaren-syndromet. Man proppas full av förutfattade meningar om den etablerade evangelikala kyrkan och även förlöjliganden av dess verksamhet och drar sedan slutsatser utifrån det. Snacka om trångsynthet. Modellen i Emergent Church-sammanhang hämtas från företagsvärlden och fokus läggs på ledarskap, ledarträning, ledardagar, för allt hänger på ledaren som likt en vd tar alla beslut. Hur skulle det annars bli enhet? Inom citation, alltså enhet. När inte den helige ande får leda måste en människa diktatoriskt bestämma och de andra lyda. Om alla ska in i samma former och ge de resultat som man vill se, med eller utan Guds ord. Den helige andes enhet förutsätter ödmjukhet, överlåtelse och bön. Anden talar till flera och på två eller tre vittnens utsago ska var sak avgöras, säger Bibeln. Tryggheten i vissheten om att detta har Gud talat kan inte ersättas av den smartaste marknadsföring i världen. Det är gammal beprövad biblisk sanning, men oj så snabbt blicken kan fördunklas och vi glömmer bort var det står skrivet om fokus förflyttas. Punkt 6. Uteslutning. Warren, alltså Rick Warren, och samma tongångar kommer från Heibels och C. Peter Wagner på sin tid. Warren är en av dem som uppmanar ledare till att uppmana att gå till en annan församling eller att utesluta dem som inte vill böja sig under det nya programmet. Och att göra det så snart som möjligt för att inte ödsla tid på sådana medlemmar. Men enligt Bibeln finns det bara en orsak till uteslutning, medveten synd som skadar församlingen. Det gäller det som Bibeln säger är synd och inte vad maktmänniskor kallar synd, det vill säga att inte underordna sig dem. Här kan man alltså bli utesluten för att man älskar Jesus och vill vara ledd av den helige ande. Märkligt. Punkt 7. Guds närvaro. Det är mer än sorgligt. Det är förfärligt och ödeläggande. Om man byter ut Guds ande mot världens system. För det är vad blandningen leder till. Många har upplevt värmen och Guds heliga och härliga närvaro i församlingen där Jesus Kristus är allt och den mättande atmosfären där det är öppet för den heliga ande att verka. Många av oss vet hur värdefulla de äkta profetiska budskapen är och den profetiska nådegåvan. Många i den äldre generationen har upplevt äkta väckelse med bönenätter och en profetisk atmosfär. Guds närvaro så stark att människor drogs av Guds ande till Jesus och till korsets fot när man såg sin synd och sitt behov av frälsning. Det är det vi behöver så att människor får möta Gud och bli förvandlade.
Mänsklig kärlek och omtanke är bra, men den kan aldrig ersätta Guds kärlek, agape-kärleken, som präglar en sådan gemenskap. Trender och yttre metoder blir snart gamla och ute, men Gud är alltid densamme i sin fullkomlighet och nåd och suveränitet. Det är motståndaren Satan som lurar människan att tro det motsatta. Jesus är dig vi behöver. Punkt 8. 10-2. När Israels folk skulle inta landet var det 10 spejare som bara såg problem och hinder när det väl gällde. Nu mötte de problem som var omöjliga att lösa genom mänskligt resonemang, mänskliga strukturer och smarta affärsidéer. Det hörde nog inte till de försiktiga under ökenvandringen, kan vi ana. Det återkommande problemet Gud hade med Israels folk i öknen var knappast brist på initiativ eller handlingskraft. Det var oftast otålighet, för Guds verk tog sin tid. Guds mål är inte att ge oss en massa saker och gåvor och fylla kyrkor med folk. Hans mål är att genom helgelsen och fostran forma oss till kärl för hedersamt bruk, som det står. För att bära ut evangelium om Jesus, Guds evangelium, till människor. Helt enkelt är att vi lär oss att lyda Gud och förtrösta på honom. De 10 spejarna såg med sina mänskliga ögon i otro, för de hade blivit andligt blinda utan att själva förstå det. De 2, Kaleb och Josua, hade formats och lärt sig beroende av Guds ande och lydnad, och det gjorde hela skillnaden. De förtröstade på Guds löften och inget annat, inte sin egen förmåga, och de såg med trons ögon. För dem var omöjligheterna små, därför att de hade lärt känna Gud och de trodde på Guds löften. Det var ingen övertro, ingen inbildning, inget önsketänkande. Nej, de visste vad Gud hade talat och de trodde på det. Vi är också kallade att leva av tro. Vi läser från 4 Mosebok 32, vers 11. Av de män som drog upp ur Egypten skall ingen som är 20 år eller äldre få se det land som jag med ed har lovat Abraham, Isak och Jakob, eftersom det inte i allt har följt mig. Ingen utom Kaleb, kenisiten Jefunnes son, och Josua, Nuns son, till dem har i allt följt Herren. När kristna ledare förlitar sig på former och modeller är det otro, och risken är stor att Gud kommer att tillåta omöjliga problem på samma sätt för att rasera det människor har byggt upp. Ja visst, görs det i Guds namn, men beroendet av Gud är obefintligt. Det är inte alls ovanligt att alla uppmanas att läsa Rick Warrens bok och lär sig tänka nytt, för sedan predikas det ur boken. Den helige ande blir förpassad därifrån som överflödig, eftersom församlingen nu är det centrala istället för Jesus Kristus. Församlingen är världens svar, stod det på en av Willow Creeks foldrar. Bibeln säger att Jesus är och förblir världens svar. Det är genom Guds andes kraft det ska ske, läser vi Zakaria 4:6. Och utan mig kan ni ingenting göra, sa Jesus. Johannes 15, vers 5. Vi uppmanas inte heller att söka hjälp någon annanstans än hos himlens och jordens skapare. Att förkasta Guds plan är detsamma som att förkasta hans kärlek. Därför ska vi hålla oss till Guds löften och hans trofasthet och förtrösta på Gud, som Josua och Kaleb gjorde.
Då ger vi inte upp eller står hjälplösa när vi står inför omöjliga situationer, för Guds ande kommer att öppna våra ögon så att vi ser Guds möjligheter. Vi ska inte kompromissa eller luras att tro att det är omöjligt att leva så. För Guds ord är sant i alla tider. Men det människocentrerade, urvattnade budskapen kan vi förkasta.